Här i A så är frågan, kan det finnas två stycken trubbiga vinklar i en triangel? Och då är det ju så här att vinkelsumma i en triangel är 180 grader. Och en trubbig vinkel är större än 90 grader. Annars så är den spetsig. Och är den exakt 90 grader så är den rät. Och om jag nu skulle ha en triangel som hade två stycken trubbiga vinklar, så skulle jag ha två vinklar som är över 90 grader ger en vinkelsumma som är större än 180 grader. Och det strider mot att vinkelsumman i alla trianglar är 180 grader. Det strider mot att vinkelsumman i alla trianglar är 180 grader. Så svar nej. Det går inte.